Bestäm den på 2409, bestäm den positiva roten till följande ekvationer, svara med tre värdesiffror. Så har vi fjärde roten ur x upphöjt till 4 är lika med 13, fjärde roten ur också. Eller x upphöjt till 4 upphöjt till en fjärdedel är lika med 13 upphöjt till en fjärdedel. Ni får bestämma vad ni vill använda. Ni kommer att få samma svar. B. X 25 upphöjt till 25 är lika med 2. 25 till roten ur, 25 till roten ur till båda. Så har vi. Eller, ja, vi får x ju. Eller, jag skulle inte göra det just nu. Skulle skriva på det här sättet. X är ungefär. Och här också, x är ungefär. Vad blir det? Eller, x upphöjt till 25 är lika med 2. Så får jag också upphöjt till 1 dividerat med 25. 1 dividerat med 25. Ni får exakt samma svar som jag har visat förut. C. X upphöjt till 7 är lika med 0,3. Så 100 roten ur av den. 100 roten ur av den. Eller x upphöjt till 7 upphöjt till 1 sjundedel. Är lika med 0,3 upphöjt till 1 sjundedel. Det får ni bestämma också. Och den andra, D. Har vi 4, x upphöjt till 5 är lika med 23. Ni kan inte ta 5 roten ur direkt. Ni måste få bort, befria x först. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med 23 fjärdedelar. Nu kan ni göra. Upphöjt till en femtedel. Upphöjt till en femtedel. Båda då, om man säger så. Täljaren och nämnaren. Så vi räknar med mina räknare nu då så att vi ser svaret. Och sen tittar ni om vad säger den i er bok då. Okej, vi tittar på x, nej, 2 upphöjt till 1 dividerat med 25. Eller 2, nej, jag gör det med, okej då. Jag gör först med det första. Fjärde, så, 13. Eller 13 upphöjt till 1 dividerat med 4. Exakt samma. Och den andra. 25 roten ur. Där. 2. Eller 2 upphöjt till. En dividerat med 25. Så fick ni också samma. Och den tredje. 7. 100 roten ur 0,3. Så 100 0,3 upphöjt till en dividerat med 7. Nej, inte 77. Samma också. Och den sista då. Ska vi titta. Vad blir det? 23 fjärdedelar. En tredjedel. En femtedel. Fem roten ur 23 fjärdedelar. Parentes är jättebra att använda. Eller 24 fjärdedelar upphöjt till en femtedel. Oj, vi fick, aha, 24 skrev jag där. Okej, 23 dividerat med 4 upphöjt till en femtedel. Nu fick vi exakt samma. Ja, ni får skriva tre värdesiffror där. Vi fick exakt samma till allting som vi har gjort.